hoppet är värt allt. Huddinge, Huddinge, vad vill ni av oss? Allt som ni drömde och talade om. Kuponger, rappat, kuponger, reklamtips. Vad är det vi väntar av livet en gång? Om lockar med bingo och bullar och vinster på 500 spänn. Ja, man försöker inte ge efter för bokknep man håller igen. Om fem går med grabben i skolan och han klarar sig själv hela dagen. Och jag kan kanske börja att jobba någonstans igen om man får något fast man inte är van. En droppe kan spränga en damm. Ett ord kan ge styrka och klarhet. Avvisa en del som är sant.